l'ho detto convincente, ho detto convincente non, ok? Yeah. Gabi också. Okej, Ali, vi ses snart. Hej. De kommer. Ja, de är på väg. Det är bra. Över, då ska du inte vänta på hans signal, eller? Du. Skit i hans fucking signal, jag har väntat på det här länge. Jag ska ha den där fucking väskan nu. Business det ska bli. Precis. Ja, handlar om mellan 15 miljoner, du vet, ja, mellan Kina och amerikanska. Vi ska göra en business. Mm. Det är knark och, det är roligt och kokain, allt möjligt. Fabos, han är polis, den jäveln. Polis? Ali! Vad är Gabi och Elias? Hämta nu, vi ska knulla dem, jävla idioter förbannade. Hämta honom dem nu, idioter förbannade. Elias kommer ta hand om dig, din jävel. Vänta bara. Fan, alltså allt gick åt helvete, va? Shit, mina två källor döda. Vad fan, de fuckar upp allt. Shit, alltså om vi inte fixar detta i natt så kommer de döda mig. Fattar du det? Ha? Fattar du det? Nu vet de att jag är polis. Ja, men det är lugnt här. De känner inte till detta stället. Alltså vi måste ta slut på detta ikväll, bara så du vet. Fattar du det? Ha? Ja, okej. Okay. Vi får se. Ja, hej.
Sluta va din jävel! Kom ut din jävel! Lyssna på mig! Om du vill att det ska vara över så berätta nu vad Ali finns! Fattar du? Jag ska berätta allt! Jag lovar jag ska berätta allt! Duktig pojke! Tjena mannen! Fan, allt bra eller? Ja fan, läget. Helvete. Det var inte igår mannen va? Jävligt kul att se dig jävla. Samma, det samma. Kul, det var ett tag sedan. Vad har du haft det? Det kunde ha varit bättre. Men hoppa in i bilen så jag berättar. Kom in. Men du ska berätta allt vad du har gjort i Stockholm de senaste 3 åren. Jag vill att du kommer hämta dig. Ja, det är lugnt. Jag ville höra allt, alltså allt. Kom igen nu, vi drar. Så efter ett och halvt år under teckningen, ja, så allting gått åt helvete. Men jag har tillräckligt bevis för att sätta dit den här jävlen. Edvard, va? Jag har inte glömt vad han gjort mot dig, va? Jag kunde inte hjälpa dig då. Men den här gången, det är över. Ja, välkommen. Du är inte skyldig med något, man. Ja, men du vet, måste hjälpa så lite, tycker jag. Men tack för skjutsen, ja. Ja, det är fint. Jag kommer förbi dig om en stund. Gör det. Okej? Okay. Jag ska säkert fixa den där jävla. Ta lugn. Mm? Här är barnen. Tack, man. Ja. Jag trodde aldrig jag skulle se den här igen. Vi ses sen. Tack så mycket. Ha det bra, mannen. Jag kommer sen. Jo! Hej! Det var bra. Själv? Det var bra. Du är tillbaka i stan nu, eller? Ja, för tillfället. Skulle ha det hemma. Tack. Det var det Joe alla snackade om, eller? Mm. Fan, inte hamna i den situationen han hamnar i. Vadå, vad var det som hände? Fan, jag hinner inte bättre nu, man. Jag måste dra. Vad fan ska du? Vad utan Gabby? Putta fram här. Ta på mig din jävel. Mitt en trappa längst upp. Gabby, du vet vad du måste göra. Ja, du ska ta handen. Ta hand om han. Ja. Jag följer med honom.
Vi ska träffa din farsa på restaurangen. Dessutom klarar Gabby det själv. Jag vill göra detta. Hälsa honom att jag kommer sen. Hej, lyssna men. Få det överstökat jävligt snabbt bara. Fitta! Funga och döda han. Vad kommer du sakna en fitta eller? Ta väskan, vi drar. Ali! Fan, Gabby. Jag känner igen honom där uppe. Jaså? Är du frågan om ni gick upp till den poolen? Jag vet inte. Låt mig sköta detta. Jag kommer till restaurangen sen. Jaså? Är du säker? Ja, stick. Jag kommer. Har du dödat dig för länge sedan, din fitta?
Varför är du förbannad? Ja, jag vet inte, förbannad är ju förbannad. Jag har en stor business ikväll, vet du. Ja, det handlar jävla mellan 10-15 miljoner dollar, va. Och jag vet inte, det är för jävligt, vet du. Det handlar om stora knark. Vadå, vad ska jag ta? Stor knark, jävla förbannad, ja. Så är det, jävla. Men vi får se. Ja, ikväll, vi får se ikväll, vet du. Vad är min son? Boss, jag har försökt ringa honom, han svarar inte. Vadå, svarar inte? Jag vet inte, han svarar inte. Fan, jag vet inte vad han är. Fan, där kommer Gabby. Gabby, vad fan är det? Vad är Simon? Vad är min son? Jag är inte säkert, jag vet inte. Jag tror fötterna är faktiskt. Vadå? Hej, fan, vad fan snackar du om? Jag tror att det är Joe, men jag är inte säkert. Joe! Fan, vad är Joe? Fy fan, jag skulle jävla... Döda honom för länge sedan, jävla förbannad. Jävla förbannad. Nej, boss, nej! Jävla helvete, han har ju kommit till den jävla Joe förbannad. Jag skulle dödat honom för länge sedan, jävla. Boss, lyssna på mig. Lugna ner dig nu. Vadå, du får inte låta något av det här förstöra vår affär. Vadå affär? Lugna dig, förbannade. Du okay. Jävla måste hitta min son. Okay. Min son okay. Måste hitta, okay. Jävla förbannade. Koncentrera dig på ikväll. Ja. Jag ska fixa allt. Ja, koncentrera dig på ikväll bara. Ja. Måste hitta den jävla och döda. Ska det döda han är en jävla Joe. Okej, koncentrera på ikväll bara. Ja. Okej, jag drar igen. Och den jävlen här förbannade kisktak zabit om. Jag har inte gjort eller sett någonting. Jag sa. Och vad fan sprang du för då, din idiot? Dålig vana. Lyssna på skulle mig, jag ljuga för er? Lyssna hos efter mig, lyssna på mig. Om du inte vill möta samma öde som Ali, så berättar du nu vad Joe finns. Fattar du? Ali. Fattar du? Precis. Du berättar nu vad han finns. Du berättar vad Joe är nu. Men jag lovar, jag har inte sett Joe på skit länge. Tror du vi skulle ödsla all den här jävla energin om vi inte trodde att du visste var han fanns, eller? Tror du det, eller? Ja? Ja? Ta igen! Ta! Oj! Men varför vill han ha tagit Joe? Varför hatar han så mycket? De kommer döda honom. Precis som de dödar Ali. Vad har du berättat? Jag vet inte allt. Joe är tillsammans med Edvards dotter. Och Edvard klarar inte av det. Han står inte ut med tanken. Men de älskar varandra för mycket så de rymde tillsammans. Och efter ett tag Edvard börjar... Han började verka liksom att han tyckte att det var okej. Att han accepterade det liksom. Bara så att de skulle komma tillbaks. Och när de väl gjorde det så tar han med dem ut till ett ställe. Thank you.
sköt ihjäl sin egen dotter. Framför ögonen på Joe. Joe lyckades ta sig vid för att skydda sin egen familj. Vad är det? Vi måste hjälpa honom. Kom igen. He's sure he's just playing. Crazy, man. Shit, hey, yeah, he's tripping. For real, man. Shit, tripping. Shit. Ali berättade om den affär hon skulle ha i natt. Jag ska avsluta det, det borde jag ut för länge sedan. Ja, vem har berättat? Men låt oss hjälpa dig. Han svarar inte jävla Chris. Men det ska kolla upp den. Nej, det där blir det. Vi väntar lite tid. Här, nej, finns det sant, jo. Stycka ifrån. Vad i helvete?
En fälla! Ja, fan, vad händer där? Hej, försöker du blåsa oss, din jävel? Nej, jag försöker blåsa oss bort. Blåser du då? Kan du inte hålla käften, man, din jävla horunge? Jag är tvungen att förstöra allt, jävla futta! Kom igen, ta ut honom. Fan, det är jag! Döda honom, den jävel förbanna kissöktak! Döda honom, den jävel! Gabi, låt han inte komma här från levande, okej? Okay? Döda han! Tror inte du ska skjuta mot honom mer? Din jävel! Anna di Eva.
Sarmon!